Jag heter Loe Sand. Man fattar inte att de andra kommer i kapp, utan man tror ju bara att man själv blir sämre. Det hade jag problem med, och jag bara, ja men jag slutar, det här är inget för mig, jag är inte bra. Och, men så sa mamma och pappa, det är de andra som kommer i kapp, men så vet man att det är morsan och farsan liksom. Alltså de är partiska. De vill ju bara att man inte ska må dåligt. Men det var så att de andra blir bättre och lär sig mer, och jag står och stampar på lite samma ställen, eller ställen man säger. Och det kommer dippar om du ska bli advokat eller städare eller jobba på ICA eller vad fan det ännu är, så kommer det alltid dippar. Men jag tror man känner, om man reflekterar och går till sig själv lite, så tror man känner att ja, men fan, det är bara en liten dipp, eller de andra kommer faktiskt kapp. Och vara lite kaxig ibland bara. Men jag kommer, de får komma i kapp, men jag kommer bli bättre när sen ändå. Då finns det kontringsläge på Sand som gör mål igen för Sverige, och det är 6-0. Vi har ju mycket med handleden att göra, och flippar har mycket med handleden att göra. Hoppskott nere i långa nere också med handled att göra. Så det är så här, ja, men du får börja träna i gymmet lite med handled och stå lite 5 minuter innan träningen typ, och bara köra några hårda långa nere, eller stå vid sidan om och lägga knorren och skruven ovanifrån eller så.